Johansson hinner inte fram. Vi nämnde ju inte... Många spelare på liten yta. Hittar man kanske den här långa bollen. Tyckas slår ut den här. Första halvleken skulle gjort på rätt och två mål. Syns inte igen. Taking over. Miss Worldwide. Flavio, Ariana. Salute. Guarda il mare quanto è bello. Sì, torna sul riento. Torna sul riento, sì. Guarda il mare quanto è bello. Lite förlossta. Lite hjälp och så är det, ja, det är bra spelat. Långa bollen här då, ut i öga. Slipping and sliding, go ahead, try.